är mycket, mycket vatten här. Här måste ju vara mögel på... Är mycket vatten här. Så såg det ut 2008 och då sa ett av de ansvariga företagen så här. Vilket är ett uppdrag? Att förvalta upp fastigheterna i Rosengård med nöjda hyresgäster och nöjda kunder. Hur tycker du att ni lyckas? Vi lyckas bra. Vi har nöjda kunder och vi har nöjda hyresgäster. Men efter Uppdrag granskningsreportage gjorde flera hyresgäster anmälningar till miljöförvaltningen i Malmö. Fastighetsägaren bostadsaktiebolaget Gröningen, som i sin tur ägs av ett norskt holdingbolag, tvingades besiktiga samtliga sina 867 lägenheter i området. Och ett beslut i hyresnämnden 2009 sänkte hyrorna med 5,5% i alla de lägenheterna. Bristande underhåll angavs som orsak. Nu finns det en renoveringsplan som omfattar 486 badrum, 244 toaletter och 372 kök. Fastighetsägaren säger att det kommer kosta 200 miljoner kronor, men hyresgästföreningen tror att det kan landa på det dubbla.